Luka Grabinopola, forward för IK Frej. Senaste matchen förlorade ni med 0-1 mot Djurgården. Kan du säga någonting om den matchen? Jag tycker att vi spelade bra defensiv och kanske vi kunde ha gjort lite mer, någonting mer offensiv. Men vi spelade mot jättebra motstånd. De har kommit trean i Allsvenskan förra året, så om man kollar bara på resultatet, det kan man acceptera att förlora 1-0 mot Djurgården. Om man kollar på matchen då, ja, vi är lite besvikna, men okej, det tar vi och vi kämpar för att vinna nästa match istället. Degerfors borta på lördag, vad förväntar du av den? Vi ska ge allt möjligt för att försöka vinna den matchen, för att vinna hjälper att vinna, jag brukar säga. Och vi vill försöka, det är jättesvårt att gå vidare i cupen, men vi ska ge allt möjligt för att vinna den matchen och vi slutar med gruppen med 6 poäng. Så också för att skapa vinnarskalle, ja, det är viktigt. Du är ny i laget inför denna säsong, hur trivs du i laget och på Vikingavallen? Jag trivs jättebra hittills. Alla killar i omklädningsrummet är jättesnälla och jätteroliga, så ja, det har funkat bra hittills. Du har nätat 2 gånger i Frejträden hittills. Hur ser du på din försäsong? Jag kunde ha gjort några mål till faktiskt, om jag måste vara helt ärligt, mot hemma mot Dalkurd. Jag träffade stolpen, så jag kunde ha nätat några till, men det har varit en okej start och man kämpar vidare för att göra en bra säsong. Vem gör Frejs första mål på lördag mot Degerfors? Helt ärligt, det spelar ingen roll vem kommer att göra första mål. Det räcker att vi vinner, och vem gör mål, det spelar ingen roll. Är du en kandidat kanske till det? Jag vill vara kandidat hela året, så jag ska ge min bästa för att göra mål och för att hjälpa laget att vinna. Tackar. Ja, varsågod.